Tema 3, mat och dryck. Allergier och specialkost, lektion 13. Allergier och specialkost är viktiga ämnen att känna till när det kommer till mat och dryck. Det är viktigt att vara medveten om olika allergier och intoleranser för att kunna undvika potentiella hälsorisker och skapa en trygg och inkluderande miljö för alla. I det här lektionen kommer vi att lära oss några viktiga meningar relaterade till allergier och specialkost. Allergier och intoleranser. Här är några meningar som kan vara användbara när du pratar om allergier och intoleranser. Jag är allergisk mot jordnötter. Hon har laktosintolerans. Vi behöver en glutenfri måltid. Är det några nötter i den här rätten? Kan du rekommendera något utan mjölkprodukter? Det är viktigt att kunna kommunicera dina allergier och intoleranser tydligt för att undvika eventuella problem eller obehagliga situationer. Att fråga om specialkost Om du har specifika kostbehov eller preferenser kan du använda följande meningar för att fråga om specialkost. Finns det några vegetariska alternativ? Jag följer en vegan diet. Har ni några veganrätter? Jag äter inte kött. Finns det några köttfria alternativ? Jag undviker socker. Finns det några sockerfria alternativ? Jag har en nötallergi. Finns det några rätter utan nötter? Genom att vara tydlig med dina kostbehov kan du säkerställa att du får en måltid som passar dig. Att informera om allergier. När du beställer mat eller dryck är det viktigt att informera personalen om dina allergier. Här är några meningar som kan vara användbara. Jag är allergisk mot skaldjur, så jag kan inte äta något med det. Kan du dubbelkolla om den här rätten innehåller ägg? Jag är allergisk mot ägg. Jag har en jordnötsallergi, så jag undviker allt som kan ha kommit i kontakt med jordnöter. Är den här såsen gjord med mjölk? Jag är intolerant mot mjölkprodukter. Jag har celiaki, så jag behöver undvika gluten. Genom att vara tydlig och informera personalen om dina allergier kan du undvika eventuella hälsorisker och få en måltid som passar dig. Att fråga om ingredienser Om du är osäker på om en rätt innehåller något du är allergisk mot eller vill undvika kan du använda följande meningar för att fråga om ingredienserna. Vad är huvudingredienserna i den här rätten? Innehåller den här såsen några mer i produkter? Finns det några ägg i den här rätten? Är den här rätten glutenfri? Innehåller den här soppan några nötter? Genom att fråga om ingredienserna kan du vara säker på vad du äter och undvika eventuella allergiska reaktioner. Att vara medveten om allergier och specialkost är viktigt för att skapa en inkluderande och hälsosam miljö. Genom att använda dessa meningar kan du kommunicera dina behov och undvika potentiella problem. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video!